God morgon, klockan är snart 7 och vi ska ut och gå en grym topptur idag. Ja, jag är född 1993 så jag har varit med om ett millenniumskift och tänkte, ja men det är ju fan jävligt sjukt, det händer ju var tusende år. Men idag var jag med om något ännu sjukare. AB var sen och ja, det händer bara inte, så vi kan höra med honom, vad har han för försvar? Jag vaknade 4:45, jag skulle ha stigit upp 5. Såhär. She's out with a drink and washed it away down the kitchen sink. The dog days are over, the dog days are done, the horses are coming. 26 mars, toppen av Stor Kanis. Vilket åk är vi på? Dirty South. Kanske blåser 1 meter per sekund. Jag skulle vilja säga 0. 0. Vi ska descenda. Run fast, my mother, run fast.